Also. På Grindr, va? Visst. Tipsat från Pontus Sjölen till något. Tackar vi för. Bjuder vi på. Första redan då? Mm. Härligt. Jag tänker nu, det är rätt temperatur i vattnet. Kul. En pigga. Ja, det är inte tåligt. Det kan jag tagen med handen. Nej, men det är bra med hov. Nu kommer jag koka av den. Det kommer jag gilla. Snyggt, Jonas. Tack. Sträck lite. Sådär, håll den sträckt. Jag ser inte riktigt. Den här jävla gummigrejen. Nu. Mm. Nu ska det fan gå. En, ja, 2,6 kanske. Jag tippar på. Jag brukar visa rätt. Eller var ganska nära. Ja, den stack. Fy fan, den var inte där. Härligt. Gött, gött. Då är man utfiskad av båda. Det är ingen roll hur många man får. Får man en tur, då får man utfiskad. Gött mos. Tre fiskar. Relax. Spok. Oh, alltid trevligt, alltid trevligt. Fina fisken, vet du. Fram och hämta mamma. Gammelmor. Mm. Någon äldre kvinnlig släkting bara så. Det är bra. Ser du att jag håller framför spöt, eller framför rullen? Mm. Det är för att få mottugget bättre. Får jag alltså ut handen längre ut på spö, så får jag en större rörelse mot mottugget. Alltså, får mer kraft. Riktigt bra. Nice. Det är det värt. Det var som vi sa, kanske inte ta den först och flesta. Ta det bara lugnt. Fan vad summa det var. Det här är fint. Jag vet inte om det här kommer bli så bra med. Följ med någonting. Ja. Berättas det. Pontus står med en cirka 5 kilos pike. Ska jag titta på. På dalen. Ger en jävligt fin fight. Fy fan vad glad jag är. Kul. Fan vad... Där. Ge en lite med lim. Så drar man hit. Grattis! Fy fan vad kul! Tack för fan! Fy fan vad roligt! Bra Pontus! Yes. Det här är en närmare meters fisk. Tappa inte den. Fy fan vad roligt! Ja! Sådär då! Kanon! Snyggt!
Dagens största. Release av en 94. Ja. Det mår du värd. Grattis Pontus. Ja. Fan vad kul. Coolt som team. Yes. Gärna tid. Jag fick grov över ryggen. Det var en välkonditionerad backe. Helt enkelt. Grattis! Fy fan vad den klippte! Var den där svart som kriterium som inte... Jag var inte rädd! Pontus stod framför mig så jag såg ingenting. Krok av man. Vad säger du om det där? Det är jag, paff! Den högg ju! Vi stod ju mitt fram. Den är så här. Kolla, när vi hittar dem. Vassa! Mr. Chasen, 4-5 kilos. Ja, vi hittar dem så. Bra jobbat Pontus. Bra hugget jag har. Snyggt. Tack för det. Samt bild också. Det här är nice. Jag vill bättre säga Pontus. Den här är nice. Han har satt det så mycket kul. Han är stark. Starka älvgäddor. Spinnerbait is the shit. Det är ju så jävligt starka. Kolla spö! Det är 250 grann spö. Bra landning. Snyggt! Vi börjar hitta dem känns det som. Jajamän. Tack för fin landning. Skjut bete. Gött. Det är tjockis. Ja. Bye bye. Tack för sig. Mycket trevligt. En liten skit. På svartsjunker. McKelly. Yes. Tror jag den heter. Härligt,
Timman, får vi se ett smile? Ja, det är jag som tar dem. Ja, känns det bra? Bra. Har du en lax på dig, man? En paj. Nej, det är en lax ju. En trea. Ja, akta spets. En lax på svart från spinnerbait. Oj, den är stark. Åh, oh, den är ju fan störst. Nästa. Ta det långt. Lite. Ja, där. Det tar va. Det må... Ja, du. Ro mig. Ja, det här har jag gjort så många gånger. Grymt, Timan! Det där var fan du är. Du har ju kämpat som fan idag. Grymt! Snyggt! Ja, vad kul. Vad stark den är. Dra ända in i helvete. Nej. Ja, tryck upp skärtfenan. Så. Den här är längst till då. 9. Så. Den är längst. Den är 100. Håller upp allt. Ja. 100. Ja, den är. Grattis, en 100-klubbare med mig. Va? Fy fan! Andreas! Fy fan vad roligt! Får du med honom? Grattis! Ja, det var nice. Det var 6 och 5, 64, 65. Ja, 5 och 8. Gött! 5 och 7. Jag ramlade inte på slut, går det inte bra till. Jo då. Nej. Jo. Jag känner mig bort. En 100-klubbare, filmar du nu? Ja, för fan. Kul. På svarttronkers spinnerbait. Ja, men som du gör när jag har varit med. Annars är det 100-klubbare på en vecka. Fy fan, det är bra. Det är Dalen. Jag var som Pontus sa, ska vända upp. Ja, jag sa det. Ja. Jag sa det innan jag fick. Den högg inte sist. Du ser mina ögonlock. Nej.